Tack för ordet, fru talman. Mitt eget parti är försiktigt positiva till ett handelsavtal. Vi tror att det kommer att stärka den svenska industrin genom borttagandet av både tullar och andra befintliga handelshinder. Men avtalet innehåller en mängd faktorer vilket gör det väldigt komplext. Det är också svårt att bedöma exakt hur alla dessa faktorer kommer att påverka Sverige. Och istället för att hitta gemensamma regler för alla sektioner tycker vi att det är bättre att rikta in sig på de sektorer där det finns goda chanser att komma överens om gemensamma regler. Vi är starkt emot ISDS-klausulen däremot. Vi måste kunna stärka både arbetsrätt och miljö i Sverige utan att för den sakens skull riskera att bli stämda för just detta av en missnöjd investerare. Och därför är vi starkt emot ISDS. Och till sist, hur ska ni reglera importen så att man inte slår ut den inre marknaden inom EU? Och vad säger ni om att undersökningar visar att exporten från EU kommer att minska? Tack.